Tjenare, Joakim Kjävrestad här med en liten demo där jag ska visa hur man gör för att installera Windows Server 2012 R2. Och för att komma igång med det här då så behöver ni först stoppa in en CD-skiva eller DVD innehållande installers i er dator och se till att den bootar från CD. Alternativt då om ni är i NSA-labbet och kör den här labben virtuellt i VirtualBox eller VMware ESXi eller Hyper-V eller vad ni nu använder, så kan ni gå in på files.nsahiss.se och ladda ner en installer, en ISO-fil alltså. Se till att ni väljer den som är Windows Server 2002 R2 64-bitars och fråga era handledare om det är så att ni är osäkra. När ni sedan har startat upp er dator och gjort klart att den kommer att boota från CD-skivan så kommer ni komma till en bild som ser ut så här, där det första vi ska göra är att välja språk och tangentbordslayout. Och då är det ju den här bilden jag menar, där vi under Language to Install gott kan ta engelska, för det är oftast bättre att ha själva språket på operativsystemet på engelska. Men som Time and Currency format, alltså tid- och valutaformat, så tar vi svenska, och så som keyboard input tar vi svenska så vi kan använda våra svenska tangentbord. Därefter trycker vi Next och då får vi den här där vi kan välja Install Now och endast, och det är det vi ska göra. Då startar installationen för oss och nästa sak vi ska göra är att lägga in produktnyckel. Den får ni i labben från er handledare. Jag kan ju inte gärna publicera den på nätet så jag klipper bort det. Nästa steg är att installera, välja vilken version av operativsystemet vi ska installera. Och då kan du välja Server Core eller Server med GUI. Server Core då, det är en serverversion som inte har något GUI, alltså något grafiskt användargränssnitt, utan det får du styra via PowerShell, via skript och kommando. I detta fallet vill ju vi ha ett grafiskt gränssnitt för att kunna installera saker grafiskt, så välj med GUI. Det nästa som kommer då, det är att vi ska acceptera ett användaravtal, det gör vi och trycker nästa. Sen så ska vi välja vilken hårddisk vi ska partitionera, och vi har ju bara en, och vi kan faktiskt låta den här labben konsumera hela hårddisken, så att vi markerar bara den disken som kommer upp här och trycker på nästa. Sen så kommer vi då in i våran installer där Windows gör massa saker för oss, och det här tar jag faktiskt och tar oss förbi med Power of Video Editing. Det som kommer hända nu är att maskinen kan starta om en eller ett par gånger som ni ser. Installationen fortsätter. Jag gör ju det här i en virtuell miljö med i VirtualBox då. Det är därför som rutorna blippar till och ni ser lite annat på skärmen lite då och då. Den här processen tog mig sammanlagt ungefär 20 minuter att genomföra hela installationen. Det första som kräver att vi gör något är i alla fall att vi ska skapa ett lösenord för våran lokala administratör. Och då väljer ni ju förslagsvis det som labbanvisningarna ber er välja. Ni vet ju alla vilket som oftast gäller i NSA-labbet vid det här laget. Eller kan åtminstone lista ut det. Sen trycker vi finish då, så kommer installationen göra några avslutande grejer åt oss. Och när det är klart så blir vi inloggade på maskinen. Och nu är egentligen installationen klar, men innan ni stänger av filmen och springer iväg så vill jag visa er några små saker om hur man kontrollerar Windows Server 2012 R2 då. När vi har loggat in, så första gången tar det alltid lite längre tid, det är ju första så det får vi, nu så det får vi vara beredda på. Men första gången vi loggar in nu då, eller första gången man ansluter till ett nätverk, så kommer ni se på höger sida att vi får en fråga ifall vi vill dela med oss av enheter som skrivare och inkopplade TVs och sånt. Och i en hemmiljö kanske man vill det, men nu tänker vi lite mer företagsmiljö här, och det här är ju en server så vi kommer ju att installera och dela ut alla tjänster vi vill installera och dela själva. Nästa sak jag vill visa, det är Server Manager som startar automatiskt när du loggar in, och det är en litet kontrollverktyg som ser ut så här då. Där du först kommer till din dashboard där du har lite snabblänkar för att konfigurera den lokala servern, lägga till roller och så vidare. Och så lite längst ner i den rutan så har du en förteckning över vilka servrar och vilka roller som du har. Sen kan du gå in på tabben Local Server och då får du mer information om just den lokala maskinen, som datornamn, vilken workgroup eller domän den är med i, när du senast installerade uppdateringar och så.
Här kan du även klicka på den blåa texten. De är länkar och gör oftast någonting relaterat då. Till sist vill jag visa hur man slår på Remote Desktop. Och det här ser ni, det står Remote Desktop Disabled. Där kan vi trycka och så i inställningarna väljer vi Allow Remote Connections to this computer. Och trycker OK. Och det här gör ju då att vi i senare skede kan använda RDP, Remote Desktop-applikationen i Windows för att ansluta oss till servern så att vi kan konfigurera den från en klient. Nästa jag vill visa är Tools. Här är en samling av alla verktyg som gäller. Och Manage som är en meny där du kan lägga till nya roller och verktyg. Som användarkatalogen Active Directory då, som vi kommer göra i nästa lilla videodemo. Det var allt för den här filmen. Ha det gott!